Hej Siri! Hej! Jag heter Märta och jag är programledare för MGP i år. Och jag ringer för att berätta att du är med och en av finalisterna i MGP 2019. Åh, vad trevligt! Ja! Vad är det första du tänker på? Ja, jag är glad. Ja, vad roligt. Du sitter ute i solen. Vad skönt du har det. Ja. Hur var det att skriva en egen låt? Roligt. Det var... Ja, jag skrev om min bästa kompis och det var roligt. Ja. Jag hade tänkt på att jag ville vara med i MGP. Ja. Och så tänkte jag som, vad finns det för roliga saker i mitt liv som jag ville skriva om? Och då var det om min bästa vän. Har du berättat till din bästa kompis att du har skrivit? Ja, men jag har inte visat låten åt honom, men okay. Han vet om låten. Han vet om den, okej. Okay, vad spännande. Och du har ju stått en del på scen, har jag förstått. Jag jobbar på Vasan kaupunginteater. Nåja, det är inte så illa. Vad gör du där då? Vi dansar och sjunger och gör scener och sånt. Och sen så har jag också uppträdit med lite solosånger på för jag tar sånglektioner, så då har jag varit inför en liten publik och sånt. Okej, okay. Tycker du om att uppträda? Ja. Ja, fixar du nervositeten eller blir du nervös? Jag blir nog alltid lite nervös, men det brukar, alltså det är inte något farligt. Jag brukar nog ta hand om det. Ja, och det hör ju lite till liksom. Ja. Men du dansar också. Tycker du bättre om att sjunga eller dansa? Jag tycker nog mer om att sjunga. Men ja. Jag gillar också att dansa. Lyckas du, eller kan du dansa och sjunga samtidigt? Beror på vad jag dansar. Det beror på, jag kan ju bli lite andfådd och så. Ja, nej, men för jag har provat någon gång och jag tycker det är jättesvårt. Ja. Men vad bra. Jätteroligt. No, men vad ser du mest fram emot? Ja, jag ser mest fram emot att få sjunga på scen min egen låt. Ja, om du skulle vinna MGP 2019, kan vi komma på, eller kan du komma på någon sån här challenge eller utmaning som du skulle kunna lova att du skulle göra om du vinner? Kan du något trick? Eller har du någonting du skulle vilja testa på? Stå på händerna? Mm? Mm. Det är perfekt. Okej, okay. Då gör vi så. Om du vinner MGP så då ska vi stå på händerna tillsammans. Ja. Vad bra. Hej, nu får du fortsätta njuta i solen och ha det jättebra. Och sen så ses vi på MGP-lägret och i höst så kör vi MGP 2019-final. Ja. Ha det så bra. Hej då.